skakat till kubbollen och hoppa. Och jag tänkte göra såhär, follow me around. Så om ni vill se, följa med, så får ni fortsätta kolla. Hejdå! Eller, ja. Fortsätt kolla. Det här är typ dagens outfit. Och jag har på mig en typ t-shirt. Jag vet inte vart den är från, den typ såhär simbel. Och så har jag på mig ett Fanta Studenies och ett blå Converse. Och håret är plattat och precis så. Stayed up at the sun, thought of all of the people, places and things I've loved. Så jag hoppas att ni gillar den här videon, så gillar för fler, för alla mer än så, hejdå!